Ja, det är ju nu... Man är på slut... Det sista inför årsutet nu med folk. Så... Eller är det här? Ja, det är det här man har sett. Fan, det är nog mycket att det äntligen blir klar nu för 2 år att ha även folk. Du har varit här för 2 år? I 2 år har jag varit här. Så... Jag läste allmän linje då. Jag är från Göteborg. Jag har mamma och pappa såklart. Ja. Och så har jag en stora syster som är 2 år äldre. Eller det är Conny från Uddevalla då. Ja. Det är där vi växer upp. Men jag flyttade ju till Göteborg då. 2008. För att börja ta Angereds gymnasiet. Det är så att jag hann ju inte färdigt. Nej. Trots mina 4 år så hann jag inte riktigt klart allt. Nej. Så efter att jag tog studenten så tog jag ett litet studieuppehåll. Sen så började jag här då året efter. Ja. Här på Hedentorp. Du gjorde uppehåll i 1 år och nästan. 2013 gjorde jag ett år, uppehåll. Sen började jag 2014, hösten. Och sen dess har jag varit här då. Ja, men hur var du när du kom hit? När du kom hit först, hur kändes det? Ja, det är alltid lite läskigt att komma till ett främmande ställe. Och så långt hemifrån också. När jag började gymnasiet så tog det ungefär ett år innan jag kom in i allt. Så det blev så många nya människor, nya enheter, nya ställen att hitta. Men här tog det kanske bara ett halvår, kanske 4 månader innan jag liksom hade hunnit att gå in mig och... Ja, du var inne i det som det. Ja. Så det tog inte alls lika lång tid. Var du här på studiebesök innan? Ja, jag var här 2 gånger. Okej. Okay. Dels en dag då jag ett hus. Ja. Sen tittade jag även på boendet. Mm. I det senare tillfället. Det gjorde mer igen. Innan jag, under sommaren, innan jag såg dörren i augusti, så kom jag ner och kollade lite. Mm. Jag bodde först i kullen i husen. Ja. I ett litet rum. Eller jag kände ju att, sen då går jag rätt ord till, så vill jag ju ändå ta chansen då att flytta upp. Till flygen, som det heter. Alltså det är ju rum med egen toalett, tvättstuga och eget kök. Det är väldigt bra utrymme och bra, särskilt för mig som använder rullstol då. Mm. Så fick jag lite mer space att röra mig på. Och ja, men och just som jag sa, också den här anpassad kök. Mm. Det är då nästan det viktigaste skälet till att jag valde att bo där. Det är också en grej jag har lärt mig, just att resa självständigt. Ja. Med i rulle då. Ja. Och det är inget folk tänker på, tror jag. Som inte är vana och som inte använder rullstol. Men det har gått över förväntan, tycker jag. Det gör jättemycket för självförtroendet. Ja. Det är lite meningen med mitt liv, och jag har upptäckt att på något sätt bryta barriärer och töja på gränserna.
det är lite min nitt. En liten inledning. Ja, nu i sommar så har jag jobbat. Jag har jobbat på Liseberg. Det är ju mitt första riktiga jobb, kan man säga. Där jag får en riktig anställning. Jag tar ju allt jobb seriöst. Ja. Jag tar jag en ganska seriöst person. Oavsett om det är jobb eller skola så vill jag alltid göra mitt bästa. Men det är inte alltid så lätt när andra säger att du står långt ifrån arbetsmarknaden. Jag besökte en folkhögskola i Göteborg. Okay. En filmutbildning. Ja. För jag skriver mycket själv då. Dikter. Poesi. Och det är något jag har börjat med nu då i här. När jag har varit här. Det finns människor här som har inspirerat mig. Jag går ut min första diktsamling nu. Jag vill nog kalla mig en amatör. Och det är jag ju. Men det fantasin sitter ju lite att någon gång vill jag läsa upp lite inför. Jag har gått sedan en kurs här i ett år som tillval. Det var ju tillvalet och allmän linje. Jag började egentligen skriva dikter första året. Ja. Lite på skoj. Det var väl dels har det nog Titus här som inspirerar mig att testa lite. Ja. Vi satt på en buss här genom Tyskland. Då tog jag till Prag. Ja. Så då hade jag några timmar att slå ihjäl. på bussen då. Ja. Och då testade jag lite. Det är du. Ja, det är det ändå en text som hade ett budskap. Och sen dess har jag liksom. Ja, där sen tog jag en liten paus där tror jag. Sen började jag tyra i kursen lite senare. I år då. Eller vad är det? Då inte jul där. Ja, då. Ja. 2014 då. Ja, det ser ut det där. Då tog jag tag i det igen. Och sen dess har jag faktiskt hittat glädjen i att skriva dikter. Det är ju en slags ventilation för mig. Jag är ju en väldigt tänkande människa. Jag tänker väldigt mycket på livet. Och livet är ju stort. Ja, det är alltid tanken att jag ska ge ut en diktsamling. Det fanns ju inte i min värld. Utan när jag började självkritiskt säga vem vill läsa mina dikter? Jag är ju en glad amatör som tycker om att skriva av mina känslor. Men nu den senaste veckan, nu när jag har tryckt upp, ett antal exemplar då. Ja. Och löjt och sociala medier. Det stormar ju kommentarer att nej, det är väldigt roligt. Och jag har innat mycket om min fritid till att skriva de här dikterna. Är det först nu andra året som den kände att jag kanske har börjat umgås lite mer. Första året var det lite. Ja, jag var lite osäker i mig själv.
Då satt jag och åt hemifrån så jag var 16. Så sen så tror jag inte det kändes att jag gjorde det först när jag kom hit. När jag kom hit. Då dog jag hemifrån. Det var riktigt, kan man säga. Det var långt ifrån familjen. De kunde inte komma när som helst. Kände ingen så gott när jag kom ut. Så det är mycket kanske att man satt själv till skolan. Vid sin egen dator och... eller... Jag fixar ju mycket med pin och foto, tycker jag är jättekul. Dels att jag sitter i rullstol så... bildad har du upptattningen. Men ja, där har du en... där har du en hjälplös person som... inte... ja, men alla gör inte det naturligtvis. Nej, men jag har fått den bilden av många. Men har du... och det trycker ju ner självförtroendet. Något enormt. Jag är född med en CP-skada. Du är född med en CP-skada, ja. Så jag... nej, jag kan ju gå alltså med hjälp. Ja. Så jag är inte helt... rullstol... eller, jag är beroende av min rullstol. För att vara så självständig. Jag vet ju inget annat. Nej. Hur det är att inte använda rullstol. Men fördomar finns. Och det kommer alltid att finnas hos alla människor, även mig. Skolan står ju för en väldigt solidarisk och jämlik bild. Att oavsett vem du är, hur du är, vilken funktion du har och så vidare, så är du alltid välkommen. Och den inställningen gillar jag jättemycket. Mm. Det, och där, och det, på något, skolan har nog påverkat mig lite där också. Att se på människor på ett nytt sätt. Innan då, jag kanske... jag vill inte säga att jag då... ja, jag tror ju inte illa då förut liksom, men jag tror att jag kanske då lite mer, ja, skeptisk. Jag har fått, jag fick en 4 i omdöme. 4 E? I mitt omdöme. Och det är alltså högsta. Men det var så roligt där jag har känt att han är engelskan. I 2 år. Ja. Jag hade alltså ingen engelska med mig när jag kom hit. Eller, ja. Jag hade inget betyg engelska. Så det har känt att jag är mycket. Och för några veckor sedan då var det utomlands. Mm. I Tyskland. I Don. Ja, och några till. Från en kassa. Inte alla. På en utbytes. Med andra skolor. Mm. Och så fick man ju hålla en presentation då. Om någon svensk... någon känd svensk. Ja. Någon som betyder något. Om så här. Jag höll om Ilon Wikland. Illustratör. Till Astrid Lindgrens verk. Ja. Den mest kända. Ja, och även. Så det gick ju som tåget i som rinnande vatten där inför alla främmande människor helt och engelska. Så det är ju en sorts revansch för mig själv att jag fattar inte det själv riktigt. Först jag såg ni lärare engelska tårögd. Då
väl såg jag att det här var ju dag.